Eller vilken fantastisk vecka vi har att se fram emot. Premiär på onsdag. Dina tankar och känslor nu när vi går in i den här premiärveckan? Ja, vad ska man säga? Det är otroligt mycket tankar som far omkring, men någonstans så vi har haft en ledig helg träningsmässigt, kanske inte förberedelsemässigt, men så växer det fram en otrolig längtan och man vet att det här är ett historiskt ögonblick i Blekinge och i Karlskrona Hockeys historia. Så att någonstans så är helgen här så började det koka på min insida och jag tror att grabbarna kände det i morse också när vi träffades på morgonen här och efter våran, innan vi körde samling och video och alltihopa. Så finns det en oerhörd längtan. Jag tror att vi alla längtar, men vi måste också komma ner lite grann på och vara beredda på att vi får inte vara för nervösa och sätta upp det här så högt. Men det är en fantastiskt rolig vecka. Det är ju bara att, det är bara att njuta. Mm. Noggrant, jobba hårt, men också passa på att njuta av att vi får uppleva detta. Mm. Vi har blickarna på oss, inte minst från press och media som vi ser i tidningar, radio och tv nu. Hur är din kommunikation och dina tränarkollegors kommunikation med spelarna nu? Jo, men alltså dels är det bra och vi försöker att inte prata så mycket press och media naturligtvis. Men vi är ju människor, vi kan ju inte undgå, vi har ju telefoner och det plingar till överallt. Så att, jag menar, det är klart, men man måste lära sig sortera och... Samtidigt så är det så att vi kan ju bara göra det vi kan påverka. Vårat spel, våran insats, våra prestationer, det är det vi pratar om just nu. Vi vill ha bra prestationer, vi vill ha bra resultat. Men först och främst måste det vara att vi måste försöka spela en bra hockey som är liksom för vår del. Nu kommer Färjestad hit på onsdag. Nu kan man ju tänka massa tankar. Ett hissat lag. Och helt rätt naturligtvis, ett lag som ska tampas om SM-guldet. En anrik klubb. Men det är också det är ett hockeylag, det är människor. Och vi är också ett hockeylag, vi är också människor. Och vi känner att vi gör vårt bästa. Och vi pratar om att ge allt vad vi har. Och vi går ut och krigar för varandra som ett lag. Det är det egentligen där vi pratar om idag. Mm. Prestation, gör vårt bästa, var nöjda med insatsen. Mm. Sen får vi hoppas att vi kan få med oss poäng också naturligtvis. Mm. Men insats och prestationer, det är där vi egentligen lägger ribban. Det är det viktigaste just nu. Men du, hur din egna känsla och tankar just när nu ska vi spela SHL-hockey. Hur tufft är det? Hur allvarligt är det i liksom tankarna när man går från Hockeyallsvenskan in i SHL? Eller tänker man inte så överhuvudtaget, utan det är bara hockey som hockey? Nej, det är det ju inte. Utan det är ju hockey som hockey är det ju på ett sätt, men det är ju en helt ny nivå. Vi kommer möta det bästa Sverige har i hockey, det är ju därför det är högsta ligan vi har och en av världens bästa ligor vi spelar i. Vi får inte glömma det. Så att man måste ju på något sätt komma in med ödmjukhet, men inte så ödmjuk så att vi inte vågar spela och att vi inte ser oss själva att vi kan vinna matcher. Så att det är en balansgång här, men det är klart jag tittar ju på, visst är det stort och visst lägger man upp det är mer påpassat, det är mer strålkastare på, men det kommer till syns sist ändå till våran vardag är vi kommer hit varje dag och vi måste göra det vi ska förbereda oss på bästa sätt vad det gäller träningar och mer än så kan vi inte riktigt göra. Även om det är SHL eller om det var Allsvenskan så måste vi göra det dagliga jobbet precis likadant, men samtidigt så måste vi veta om att vi måste vara på tårna. Det finns ju inte en match som det inte precis kräver allt av alla, det är ju så. Det är ju som en, ska jag säga, allsvenska finalmatcherna eller slutspel var den är varje match för oss nu. Så att, men det är också ett sätt att lära sig att bli bättre hockeyspelare. Vi ska utvecklas. Mm. Spelarna ska utvecklas och det kommer de göra. Mm. Och nu är det ju så också att försäsongen är över kan man säga. Vi har några dagar kvar till premiär. Hur skulle du sammanfatta försäsongen? Är du nöjd? Ja, jag är nöjd att vi har tränat på de sakerna som vi velat träna på. Sen finns det hela tiden, det är ju en träning i en färskvara, varenda moment i en färskvara, det måste man ju nöta hela tiden. Men vi har hunnit med det vi känner att vi ska. Vi har två pass kvar här nu, det är lite finsliperi och det går ju liksom inte... Vi har lagt våran spelidé, vår tanke med sättet, sen får vi se hur funkar det sättet i SHL.
det vet vi ju inte innan. Det kan vi bara gissa och fundera på. Men när vi väl börjar och vi ser att vi har spelat ett antal matcher, så vill vi ha en det gör vi efter varje match, men vi kommer liksom på något sätt, var står vi, hur funkar det här och de här momenterna, vad måste vi ändra på? Det kommer ju ske i stort sett varenda dag, där vi blir bättre på varje moment. Och det som funkar, det ska vi göra ännu bättre. Det som inte funkar, det måste vi på något sätt hitta lösningar på. Så att det är ju bara spännande. Det är det som det här går ut på. Mm. Hitta bra lösningar för att göra jobbet för motståndarna och spela en bra hockey för oss. Hur väl står vi oss mot till exempel Färjestad? Tror du? Jag tror att vi på onsdag kommer hit. Vi är fullt laddade för en hockeymatch. Det är en kamp till 0-0 när vi börjar. 60 minuter. Vi har en stor chans att ta poäng på onsdag. Det har vi. Något annat finns ju. Jag kan ju inte säga något annat heller. Men jag säger inte för att jag måste säga, utan jag tror verkligen att vi har en bra chans att ta poäng. Egentligen mot alla lag i SHL. Men det är som sagt att vi möter ett väldigt bra hockeylag. Och låt oss ge dem en match på 60 minuter på onsdag kväll. Så vid 9:30 på onsdag kväll, då vet vi hur bra vi var, hur bra vi stod mot Färjestad. Du, hur mycket äter man, sover man och tänker hockey just nu, och hur svårt är det att låta bli att tänka på premiären? Nej, men det fokus mycket på det naturligtvis. Men det är mycket runt omkring också. Just nu är det träning här på morgonen som kommer ske. Det är spelarsamtal och det är lite video och sådana grejer. Så att vi någonstans måste vi också gå in i det dagliga jobbet liksom. Och men sen kommer det premiär och det är bara hur kul som helst. Det är bara att gilla läget, och vi kommer bara köra järnet. Vi kommer ge precis allt vad vi har och njuta av det också. Mm. Så att, nej, men man tänker mycket. Man vaknar på natten, i natten har jag inte sovit så jättebra, utan har legat och funderat och tänkt och vridit och vänt på olika saker, formationer, spelare, spelsätt, och det dyker upp massor med tankar. Det gäller att sortera och välja det som är viktigast just nu som vi kan påverka. Så att, det är vårt jobb som tränare. Mm. Du var inne på formationerna. Vi kommer återkomma till det lite närmare match sen. Vi ska låta er tänka klart först. Jag säger stort tack så länge, Pelle. Så passar vi lite senare. Kanon. Tack.